Hej och välkomna till kanalen. Idag är det onsdagen den 4 september. Klockan är 09.37 eller 08.37 min tid. Och det är fint väder. Det skulle bli högsommartemperaturer idag, imorgon. Ja, eller ända fram till söndagen har de sagt. Och då är vi ändå inne i en kalendarisk höstmånad. Så vädret är väl kanske inte som det har varit en gång i tid. Det brukar alltid bli lite kyligare i september, i varje fall för när man var yngre och det var någorlunda vettiga årstider. Eller lite ordning på årstiderna. Idag vet jag inte riktigt. Jag satte mig nog mest framför kameran idag och beslutade mig för att blogga för att det skulle vara så varmt och fint. Och det kanske man vill ha kvar som minne, eller om det blir så varje år. Men jag har inte bestämt mig om det blir Nyköping eller Stockholm. Det får jag se när jag går ut vad jag gör. Ja, vad har hänt sen sist? Ja, jag tog bort lite spindelväv från fönstren här, för det verkar vara jävligt mycket spindlar här. Och naturligtvis så smet ju en, jag tror det var en större husspindel som finns här inne någonstans, men jag kan inte hitta den. Jag hade ändå fångat den så jag hade den i handen, men den lilla jävla krabaten hoppade ner på golvet och sen vet du fan vad den tog vägen. Så man får väl hålla utkik här efter spindelväv på insidan av fönsterna eller någon annanstans. Så man hittar den där rackaren. Han kommer antagligen att svälta ihjäl, för jag har inga flygfen alls inne. Jag har inte sett någon bananfluga heller. Jag har inte haft särskilt mycket bananflugor. Men någon enstaka, de brukar ju faktiskt ryka när jag får syn på dem. Och jag öppnar aldrig och vedrar, för jag har så pass bra ventilation i den här lägenheten. Så jag tycker man behöver inte göra det, och då slipper man få in flygfen. Men jag får se om jag hittar den. Och sen i måndags mötte jag upp Robban då, en gammal arbetspolare då från tiden på, ja, ett ställe vi jobbar på, samma ställe. Så vi satt på ett fika och snackade lite om ditten och datten, och det var rätt mycket prat om AI. Både bilder, musik och text. Men det är alltid kul att sitta och snacka med någon som man åtminstone har känt rätt länge. Så det är så mycket mer har väl inte hänt den här jävla veckan. Men jag ska ta och palla mig väg ut nu, så får vi se var vi landar någonstans. Ja, det blir det, Stockholm. Jag är på Valhalla vägen vid jämhör med Sofia hemmet. Jag tänkte jag skulle spart lite tid och hoppa på trycken och åka till Karlaplan. Men man tittar inte vad det var för jävla tåg man fel på. Det gick åt rätt håll. Men tyvärr var det i Mörby. Tåget. Hur fan ska jag gå över här? Så jag fick upp av i Tekniska högskolan istället. Så nu får vi knalla bort mot Karlaplan. Ja, stadion bakom mig. Och Musikhögskolan. Mycket folk som fan här. Det hade ju varit bättre att hoppa av i stadion när jag upptäckte att det var på fel tryck. Men så blev det inte. Ja, det var mer mulet här än vad det var hemma i Nyköping. Och som vanligt är det ju stökigt det här med att få rätt exponering. Men jag ska röra mig mot Tessinparken, tänkte jag i varje fall. Ja, här är man snart framme vid Tessinparken. 200 meter kvar. Jävla fickor, en promenad som jag inte ville ha egentligen, men fan bryr sig. Det verkar som det börjar klarna upp, för det var ju fan med järngrott. Nej, vi stannar på centralen. Så det blir nog soligt här med.
kan man misstänka. Skål. Det var en sån här jävla skålmusik här, så här kan man inte prata så länge. Men jag sitter vid Tessinparken nu och tänkte ta mig en sväng upp på Gärden när jag druckit upp den här drickan av torsk i sin helvete. Så vi syns på Gärdet. Ja, jag fläktar lite här ute på Gärdet. Måste jag säga. Jag vet inte om det syns, men ja. Filmhuset här nere. Och vi kommer gå förbi ett hus jag mycket gärna skulle bo i om jag hade pengarna. Men har man inte så ofta. Jag ser att någon lägenhet är till salu där heller. Men det är rätt läckert faktiskt. Sen lite irriterad på mig själv för jag klantar med min jävla tricken. Fan, titta vilket tåg du kliver på. Och sen borde jag ju gått av i stadion då istället, men fan, stod mest och muttrar för mig själv där. Vad dålig koll, fan vad det blås. Dålig koll på tricken nu när man inte bor här uppe i krokarna. Och inte använder tricken så jävla ofta. Det är rätt långt mellan gångerna. Men jag får väl åka upp hit mer flera gånger. Kanske åka trick flera gånger när man är här. Så kanske man lär sig att titta efter. Nu har vi tänkt att gå ner här mot Sjöhistoriska och sen ta följa Djurgårdsbrunnskanalen tillbaka mot Strandvägen. Och se vad fan är klockan. 12:15. Jag vet inte om man ska äta någonting här i Stockholm eller om jag ska spara det tills jag kommer hem. Jag får se vad jag gör. Det är bara att fortsätta och vandra. Mycket kajer som går och letar mat här. Här ser man vid filmhuset lite bättre. Men det är fan ett gäng. I det här huset finns det ju en del riktigt jävla läckra lägenheter. De är ju inte gratis direkt. Det var rätt höga avgifter också, men jag har sett att de har legat ut en någon lägenhet ibland när man kollar på Gärdet och i Hemnet eller Östermalmgärdet. Men inte så där jävla ofta. Och hade jag råd att lägga beslag på en lägenhet här så skulle jag nog inte flytta första taget. Som det ser ut idag, vad jag skulle värdja allra första hand, är det nog fan här. Även om jag hittar en jävla schysst lägenhet, en etage 4 på där i Hansastaden, eller vad fan heter den, bredvid Torstorn. En takvåning, eller en etagevåning med terrass. Högst upp i huset då. Vad fan är gatan heter? Elsa Kowaljaski eller någonting sånt där. Den var inte så jävla dyr, 9,9. 175 spänn lägre avgiften vad jag har på min jävla tvåa. Och den var på 89 kvadrat tror jag. Den skulle jag också ligga bra till om jag hade de pengarna. Men. Man får väl nöja sig med. Kvarten i Nyköping verkar det så. Men nu ska vi fortsätta mot Sjöhistoriska. Ja, kvar på det här blåsiga berget. Eller håller på att säga Ladugårdsgärde som det heter. Det satt ett par buskskvättor här faktiskt när jag kom upp här, såg jag.
Hannen drog iväg åt det hållet och honan... Ja, honan sitter kvar där nere, men jag vet inte om hon syns. Där uppe har vi väl borgen, har jag för mig man kallar det för. Kaknästornet. Tråkigt som fan att inte det är uppe för allmänheten längre. Man har en enorm utsikt där uppifrån när det är klart väder. Så en krispig höstdag, då ser man... Jag vill nog påstå att man ser hela Storstockholm, alla jävla förorter och innerstan, och det är lätt. Men då ska det vara klart och fint väder. Jag vet inte om den syns, men... Fan är det? Vi har väl breda blick här bakom också. Skansen. Och här nere har vi Sjöhistoriska. Och bort har vi lite hästar. Så jag tänkte jag ska ta och gå nere mot Sjöhistoriska, eller man ska gå och prata med hästarna först kanske. Se vad de har att förtälja. Ja, något får jag göra. Ja, här har vi Pippi Långstroms häst. Vad heter den? Lilla gubben eller vad var den? Måste vara rätt gammal i det här laget. Cedersala som kvittrar som satan. Ja. Nästan lite konstigt att de får såna jävla färgteckning. Undrar vad det beror på egentligen när de blir så här prickliga. Om de har haft någon funktion någon gång i tiden. Eller om de bara tyckte att de ville ha det. Ja, rätt krallig kanon, 27 cm. Eller kaliber 24. Så blir ju rätt kralliga granater de skickar iväg. Jag vet inte vad fan Lens man är intresserad av att tråla runt här. Mösare brukar de ladda med järnskrot, och det är nog inte kul att vara i vägen för. Men det kommer farande. Ja, vi är och tittar lite där, men de skulle ha 120 spänn inträde. Nej. Så jävla kul är det inte att gå på museum. Jag vet det förut när det var gratis på alla museer. Sen är det lite för fint väder för att drälla runt inne på ett museum också. Tycker jag. Så nu blir det Djurgårdsbronskanalen. Tillbaka in mot Djurgårdsbron och Strandvägen. Får jag se om jag ska gå upp till Tösse kanske och ta någon macka ändå. Eller något. Ja, får se vad jag gör när jag kommer fram dit. Ja, jag står här nere vid Villa Källhagen bakom mig. Jag vet inte om det syns, men... Fan har vi det? Nordiska museet. I fonden. Och när jag gjorde lumpen så körde vi färja här någonstans. Jag tror vi byggde den här. En sån här KB4-färja. Och sen åkte vi här fram och tillbaka någonstans. Men jag hade i varje fall prins Bertil ombord. Och den jag körde. Eller vi var ju två stycken som stod på varsin ponton då. De byggs ju på pontoner sådana här, man utombord där det hänger på. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var, men någonstans här körde vi den där jävla färjan. Och det är ett par år sedan, var ju 1975, så att
Det är några år sedan. Men jag vet inte fan, vi var nog bara en dag här i Långa, det var två dagar här. Med det där uppdraget. Det var väl lite uppvisning också, jag kommer inte ihåg riktigt varför, men lite uppvisning var det väl vad man gjorde på inget. Vi hade för utrustning och vad vi sysslade med. Så att, men som sagt då, 1975. I juli eller augusti för mig. Vi muckar väl slutet på augusti eller början på september, jag kommer inte ihåg riktigt. Men ska jag fortsätta och knalla bort mot Djurgården. Eller vad säger jag, Djurgårdsbron. Ja, när en stod av ett gammalt pilträd. Ja, den hade nog rätt många år på nacken den här när den tog ner skylten. Nu gör de bara mat åt diverse småkryp. Men det är ändå kul att man har spart den, faktiskt. Ja, den här ser också ut som någon stubbe som man har varit på och pillat på och gjort något konstverk av. Vet dock inte vad det kan vara för träd, men det är väl något av de här större lövträden som har stått här. Misstänker jag. Jag vet inte varför Lensman häckar i buskarna heller för. De såg rätt uttråkade ut faktiskt. Ja, på Narvavägen. Jag tänkte ta den upp till Karlaplan för att sen får jag se om man ska gå till Tassa, ta någon macka eller om man ska ta någon hamburgare på Karlaplan kanske. Eller på Karlagrillen menar jag. Jag får se vad fan jag gör. Nu känns det som att man har gått rätt långt också. Längre promenad än vad jag hade tänkt mig. Ja, då är man vid Karlaplan. Fontänen är igång som ni kan se. Och alla träd står kvar på, men ett är dött här så jag tar bort dem. Han har ju fått anpika de där träden. Man skulle väl plocka ner dem som är dåliga. Risken är att det sprids till de friska träden också. Ja, men jag tror jag går upp till Karlagrillen och tar en hamburgare faktiskt. Så får jag se när jag går till Puss och tar en kopp te på det. Så får det nog bli. Det här tror jag tar ju dött helt uppenbart. Och det där bakom ser inte så jävla friskt ut heller. Men jag tror det är de här tre eller fyra träden som har den skjuten. Så de kommer att ryka. Misstänker jag. Nu ska det smaka bra. 150 grammar i mos och bacon. Det är jävligt bra det här. Som jag ska äta den här i lugn och ro, får ni inte titta på honom mer. Ja, det där smakade jävligt bra måste jag säga. De här jävla hamburgertjejerna kan ju slängas i väggen. Det ligger inte i närheten av vad det här är. Jag kan rekommendera Karlagrillen om man vill käka goda hamburgare. Och jag tog med baconost. Riktigt bra. Det här är ju ingen reklam då. Jag har ju betalat för hamburgaren så att det är ett tips. Fan är klockan? Ja,
1:30, 2:00 Jag funderar på om jag ska gå till Tuss och ta en kopp te. Och någon god sak till kanske. Kan man ju kosta på sig när man ändå är här uppe. Sen vet jag inte om jag ska ta det 2:45 tåget hem eller 3:45. Med te, med en biskvi. De har gett rätt mycket onyttigt idag, så det är tur man är uppe i 9 kilometer. Med tanke på om man har tryckt i sig. Jag noterade att jag har gått förbi rätt, förlätt, för några unga tjejer här. Alla jävla sneglar på kameran, medan vuxna inte bryr sig. Jag är lite fundersam, det är en så jävla spännande kamera här. Men det kanske är det. Jag ska väl ta och dricka upp det här sista teet och sen måste jag nog få en kiva muggen också. Tanka om lite vätska. Innan jag börjar röra mig mot centralen kanske. Jag vet inte om jag ska ta ett varv i saluhallen också, det är alltid trevligt. Men jag får se vad jag hittar på. Ja, Karla Café. Det är ju reserven om Tösse fullt. Det är också rätt schysst ställe faktiskt. Det är alltid mycket folk där. Ja, men det är helt okej. Vi fikar på. På Nybrogatan, den skulle kunna vara en trevlig gata om man tog bort biltrafiken mellan Linnégatan och Karlavägen, eller på Karlavägen. Det skulle kunna vara ett schysst ställe. Borde ta bort mer trafik från de här små gatorna. Nu ska jag vara klockan 2:20. Här får bli 3:45 tåg ändå. Jag skrotar runt lite mer på stan här. Och så hur jävla lång den här bloggen blir. Den kan bli rätt lång misstänker jag. Ja, på Humlegårdsgatan, Revturgatan, den korsningen. Jag funderar på om jag ska gå in på Disens sväng. Och kolla på saker som man inte har råd med. Skulle ju kunna vara kul, eller? Ja, vete fan. Man blir bara sugen på att handla, som man inte har råd med. Jag skulle behöva nya köksmöbler. Sist jag var in där och tittade, hittade på fina stolar, men de låg på 16 eller 18 000 styck, så det var lite för mycket för mig. Men
jag tror fan jag går in en sväng ändå. Ja, jag var inne och tittade. Naturligtvis hade de där stolarna fortfarande. Men 14-2 styck. Ja, det har jag nog inte riktigt råd med. I varje fall inte om jag ska köpa en ny dator. Jävla bil jag också ska förbi mig. Så det är ju vinna mycket pengar som gäller om man ska ha det där. De har för jävla fina saker inne på DIS. Måste jag säga. Ja, är på Stureplan eller Sture-P som en del säger. Det känns lite som Sture-H för att få flytta på sig en liten bit. Men jag funderar på om jag ska stoppa ner kameran ett tag iväg i ryggen och skrota runt här en timme ungefär till nästa tåg. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, men jag filmar ganska mycket idag så att jag tror det för räcker. Så det blir nog ingen mer filmande i Stockholm tror jag. Men jag ska skrota runt lite här och se. Då slår jag lite tid. Men vi ses nog hemma i Nyköping nästa. Ja, då var det man hemma i kvarten igen i Nyköping. Jag måste nog säga att det är lite jävla vemodigt att sätta sig på tåget och åka hit ner när man har haft en sån jävla perfekt dag i Stockholm. Och när solen fick bränna bort molnen så visade sig Stockholm återigen på sin absolut bästa sida. Riktigt härlig jävla höstdag får man väl ändå säga att det har varit trots värmen. Vi är ändå inne i september. Och det hade ju känts mycket bättre om man hade haft en schysst lya inne i smeten som man hade kunnat gått hem till. Stannat, kanske satt sig en stund och tagit lite lugnt, käkat något lätt och sen ge sig ut och kanske fånga skymningen med lite B-klipp. Istället för att sitta på det jävla tåget en timme. Ja, jag fick väl stå 5-6 minuter i lästring och vänta på tåget till Stockholm också, så att det är inget som man direkt gillar. Och sen finns det en annan som har gått rätt långt idag. Nu har jag inte kollat hur mycket jag har gått totalt, men jag hade väl gått 12 kilometer när jag klev på tåget och jag blir så jävla stel i skanker när man sitter en timme. Liksom det är fan knappt som funkar när man kliver av. Man stolpar fram som en gammal jävla 100-åring nästan de första 500-600 metrarna. Innan benen börjar funka som de ska igen. Men som jag sa, det har varit en helt jävla underbar dag. Och nej, ingenting som kan tävla med Stockholm såna här dagar. Paradisöar och sånt. Nej, bara jävla skräp. Ingenting att ha. Så att det måste jag nog säga, det är svårslaget såna här dagar. Nu kommer jag knappt ihåg vad jag har sagt i den här jävla bloggen, så är det lika bra om man är tyst och man inte säger någonting som jag redan har sagt två gånger. Så att jag ska faktiskt tacka för mig för den här gången. Och sen ska jag faktiskt sätta mig ganska omgående och börja redigera det här eländet. Så ni får ha det bra tills vi syns nästa gång. Adjö!